Ja, jag har verkligen sjunkit lågt. Jag har använt den fulaste typen av clickbait som bara finns. Men faktum är att jag ville faktiskt diskutera mina tankar om att lägga ner den här kanalen. Mycket nöje. Hej och välkomna till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Om du är ny här, glöm inte att göra hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Jag är själv, jag jobbar som konsult, det hjälper små och stora företag att utvecklas och har en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Börjar inte ni bli riktigt trötta på att höra mig säga det? Jag tror jag måste ha sagt det typ minst 200 gånger. De senaste 200 videorna måste jag ha sagt samma eländiga mening. Men jag gör det för att jag introducerar mig själv för nya prenumeranter och även för att etablera varför det är en bra idé att lyssna på mina tips. Ni anar inte hur många gånger jag, i början när jag startade den här kanalen, det var så många som brukade säga åt mig typ någonting i stil med du kanske ska utbilda dig till marknadsförare innan du ger tips om marknadsföring, till vilket jag var tvungen att alltid förklara. Jag har en akademisk examen inom marknadsföring, så det var därför jag gjorde det. Okej, så dagens ämne, dagens clickbait-ämne, mina tankar om att lägga ner Tommy Starson-kanalen. Jag tror att alla YouTubers i hela världen, till och med PewDiePie, har tänkt tanken. Vi vet det här, för att, wow, alla YouTubers brukar säga det. Det är ett sätt att göra en clickbait-titel, som sagt. Men jag tror att det är någonting djupare än så. Det finns ändå en tanke att lägga ner sin egen kanal. Speciellt många YouTubers som har väldigt personliga videon där man berättar väldigt mycket personligt om sig själv. Det känns som att man lägger ut hela sitt liv där ute på nätet och man har inte riktigt någon kontroll över vem det är som tittar på det och så vidare. Om ni vet vad jag menar. Vilket innebär att det är förståeligt varför många YouTubers vill lägga ner sina kanaler. Det finns också andra faktorer som kan påverka, till exempel det här med pressen man har på sig. Jag kan inte ens föreställa mig pressen som till exempel PewDiePie känner. Jag menar, han har en kanal som drar in miljontals slantar varje månad. Miljontals visningar. Jag kan tänka mig att det måste finnas väldigt mycket press på. Alltså bara tänker att det är så många människor som kan titta på ens kanal, ens videor och kritisera en varje sekund, varje minut. Det kan vara tufft. Jag har inte riktigt samma press på mig med mina hundratals visningar på den här kanalen. Men jag kan ändå känna av den här pressen ibland att jag vill skapa bra och underhållande videor. Jag är alltid rädd för att släppa en video där allihopa som brukar normalt sett kommentera och säga vilken bra video du har gjort, att de plötsligt kommer säga, oj vilken dålig video, nej nu ska jag sluta prenumerera på dig. Det är typ en mardröm jag har, att alla slutar prenumerera på mig. Problemet för mig är att jag har för många kanaler. Och jag skulle helst av allt bara vilja ha en kanal. Men så har jag det här problemet också. Jag vill kunna leva på YouTube. Jag vill kunna göra make a living på YouTube. Och jag tror att när det gäller just den här kanalen så är mina möjligheter väldigt begränsade. Om inte jag hade gjort en slags YouTube-konsulteringsgrej. I den meningen att jag till exempel tar betalt för att fungera som en mentor och så vidare. Och jag har haft de tankarna också, men desto mer jag funderar på det, desto mer inser jag att tror inte att det är det jag vill göra med mitt liv. Jag vill inte riktigt fungera på det sättet. Jag vill uttrycka mig kreativt, inte bara lära andra hur de kan uttrycka sig kreativt. Förstå mig inte fel, jag tycker det är fruktansvärt roligt att hjälpa andra människor. Jag tycker det är fruktansvärt roligt att göra en video där jag har gett något tips om någonting och så brukar jag få kommentarer. Folk tackar mig genuint för ett bra tips. Då känns det varmt. Varmt inombord här. Jag har något fel på mitt hjärta. På något sätt känns det ändå att jag har någonting som man tänker när man blir äldre. Låt oss vara helt ärliga. Jag är inte den yngsta kycklingen i bondgården. Definitivt inte den äldsta. Men jag är definitivt inte den yngsta. Och när man blir äldre så inser man att det värdefullaste man har i livet är tid. Tid är det enda vi inte kan få mer av, det enda vi inte kan köpa mer av, byta till oss mer av. Jag menar, i grund och botten så finns det väl det här med hälsosamt liv, du vet, äta rätt och motionera och så vidare. Men det är ingen garanti, det är ingen garanti för att du ska få någon sjukdom eller bli överkörd av en bil. Man vet inte hur mycket tid man har och tid är väldigt värdefullt. Som exempel, när jag brukar få såna här mejl
från företag där jag precis nyligen har köpt någonting från, där de ber mig fylla i en marknadsundersökning, och så skriver de det tar bara 10 minuter. Och jag tänker, varför ska jag ge bort mina 10 minuter för er skull? You know, jag har redan betalat er för produkten. Erbjud mig pengar så kan jag ge er 10 minuter. Så tänker jag. Jag vill inte lägga ner den här kanalen egentligen, men någon form av utveckling tror jag måste ske. Jag ser bara två alternativ egentligen. Alltså det är så viktigt att ni förstår mig. Jag vill inte lägga ner den här kanalen, men jag har tankar kring det på grund av de anledningar jag berättade precis. Jag har inte så mycket tid. Jag vill försöka kunna leva på YouTube. Så jag ser bara två alternativ. Det ena, det är att jag drar ner växeln på den här kanalen. Släpper lite tutorials då och då, men jag fokuserar på Tom Skrillios kanalen, mitt nya projekt. Alternativt att jag gör lite mer mainstream content på den här kanalen. Det vill säga konkurrera med Therese Lindgren. Och då tänker jag, då kommer jag behöva köpa ätbara trosor. Nej, okej, skämt åt sidor. Det finns det alternativet, jag vet. Göra mukbang-videor och så vidare. Mukbang? Hur som helst. Så jag har inte bestämt mig. Jag vill jättegärna höra era kommentarer, vad ni tycker och tänker kring det här. Jag har i alla fall bestämt mig, kommer göra videor fram till den sista oktober i år. Sen kommer jag ta en paus, precis som jag gjorde förra året. För att det tror jag att det är ett bra tips. Jag tror att många för er också, om ni känner mycket press och så vidare, tillåter er själva att ta pauser från era kanaler. Så definitivt, gör någonting i det. Vill ni höra en rolig grej? Det här är lite fånigt, men jag brukar ibland välkomna svenska YouTubers. Jag brukar göra shoutouts till svenska YouTubers som inkräktar på min målgrupp. Det vill säga YouTubers som gör content om hur man växer på sociala medier och så vidare. Jag gör det omedvetet tror jag, för att jag vill att de ska konkurrera bort mig ibland. Jag tänker till exempel att om den här kanalen Marknadsförd hade börjat släppa videor igen, så hade jag inte blivit ledsen, jag hade faktiskt blivit glad. Inte bara för att han gör fantastiska videor, men för att då hade jag inte känt lika mycket press på mig själv. Just nu så känns det som att det finns väldigt få YouTubers som gör den typ av content jag gör, i alla fall på svenska. Och det är en viss press i det. Men som jag sagt i väldigt många videor tidigare, att svenska YouTubers är en väldigt, väldigt liten målgrupp. Jag hade kunnat göra världens absolut bästa videor om hur man växer på YouTube. Det hade fortfarande varit en väldigt liten målgrupp, vilket innebär att tror inte det hade varit möjligt att riktigt livnära sig på det. Jag hade behövt att trycka in så mycket merch och sälja digitala produkter, lats och allt möjligt. Och jag tror inte det är det jag vill göra. Det är inte riktigt så jag vill livnära mig. Så just nu är allt det här på hobbyverksamhetsnivå. Och jag trivs med det. Jag tycker det är jätteroligt. Det är verkligen en hobby. Men om jag hade velat ta mitt YouTube till nästa nivå, så kommer jag behöva ändra på saker och ting. Jag hoppas att ni kan uppskatta ärligheten i den här videon. Och inte bara se det som clickbait. Tro mig, jag behöver inte clickbait. Som sagt, har en väldigt liten publik, så jag är inte jätteberoende av visningar på den här kanalen. I alla fall, det var allt jag hade för idag. Skulle uppskatta era tankar i kommentarerna nedan, så ses vi förhoppningsvis i nästa video. På återseende.